God dag och välkomna till Lasse Bengtsson och Manskahusbil.se som idag besöker en ställplats i Tyskland i Stralsund. Karavanställplats Ander Rügenbrücke. Och Rügenbrücke har vi där. Bron som byggdes för några år sedan som går över till Rügen. Det är två broar, en gammal och ny. Mitt över har vi en bensinmack som jag tror är dygnet runt öppen. Kan man gå in och handla kaffe från mackar man vill också. Eller handla öl och vin. Dessutom ligger här en stor campingbutik och verkstad. Man även har mycket tillbehör. 20 minuters promenad ungefär in till centrum. Eller så tar man bussen. När man kommer hit så kör man upp och ställer sig helt enkelt. Det är en bom. Du får en biljett. Bommen öppnas. Och den här biljetten, det är den som är röda tråden. Den funkar till allt. Jag ska visa. När man kör sen för övrigt, använder också det kortet där. Då blir man utcheckad och bommen öppnar. Här är 100 stycken ställplatser. Här var otrolig trafik mellan 10 och 1. Då byts det här. Man får inte komma för sent där. Det är en populär ställe. Men här är nu. Klockan är väl snart 12. Här är platser lite överallt lediga. Där har vi en borta. Annars är det ganska fullt faktiskt. Jag tar en promenad, det visar jag. Varje morgon klockan 9 ungefär kommer en brödbil hit. Då ska man förbeställa genom att lägga en lapp i en låda som står bakom här. Bilen står nu, det är rengöringsföretagen som kommer hit. Så toaletterna och sanitetshuset är stängt med 11 och 12. Det enda står här kan visa, här har vi gråvattentömningen. Det ingår i priset. Här borta har vi svartvatten, alltså toaletttömningen. Och har du inte betalt för att bo här kan du ändå tömma här, då kostar det 4 euro. Du kan även fylla på vatten här. Här var den själva kassan, den är magisk. Här kan du duplicera ett kort. Man får bara ett kort nämligen. Du kan duplicera upp till 3 kort. Det är varsitt kort. Och kortet, det öppnar nämligen dörren in till toaletten. Och kortet har man också när man går in på toaletten sen och går in i duschen rättare sagt. För duschen kostar 1 euro. Och det läggs på ditt konto och du använder kortet. Jag ska visa strax. Jag kan fortsätta berätta att när man checkar ut, då stoppar man också in kortet här. Och du betalar med ditt kreditkort, betalkort. Och sen checkar du ut eller öppnar bommen här borta. Så allting sköts sig digitalt för den här. De har ett bra förråd här med profyrer. Jag tog den här exempelvis. 2023 års campingplatser och ställplatser i Tyskland, suverän. Här är kartor och så vidare också. Och här har vi då prislistan. 20 euro per dag för 2 personer. Och det ingår det vanliga sagt, även VLAN är här. Dusch, 4 minuter, 1 euro. Elektriciteten, 70 cent per kilowatt. Och då full koll på det de mätare utanför bilen. Färskvatten, 1 euro för 100 liter. Och de använder tvättmaskin och torkare, kostar 4 euro styck. Då vandrar vi in i sanitetshuset. Rent fräscht. Har vi disk. Väldigt populärt att diska tydligen. Ja, gör det i bilen. Här är damernas på den sidan. Här är tvättstugan. Hur modernt och fint som helst. Och in på herrarnas toaletter ska vi säga. Just nu har ni städat. Vask, handtork, urinoarer och 3 stycken toaletter. Så när ni hör på andra sidan har vi duschen här inne. Och då kommer kortet fram. Du lägger upp kortet här. Trycker på den dotiska duschen. Jag vaskar för övrigt också. Jag går in i duschen. Och den är igång och du startar on-off-knappen. Och då 4 minuters dusch sammanlagt.
Och de visar alla de mätare som visar hur mycket du får. Och ditt omklädningsrum. Och så att det är väldigt rent att få efter. Kanske lite få. Till 100 personer. Så det är väldigt mycket folk vid 8-9 tiden. Men absolut ingenting att klaga på. Väldigt fräscht. Receptionen har ju brev här om man har några frågor. Kan vi hjälpa eller med tips om Strasbourg? Strasbourg, vad säger jag? Stralsund. Det har stängt just nu. De säljer även en del saker. De har öl, ölglas, lokal sprit, vodka, massa broschyrer. Du kan köpa två glas för 11 kronor. 11 euro menar jag givetvis. En back öl, 25,90. Och det är en toppplats. Och sen tror jag även att Vorm och Lyckevatter. Han åker oss runt och kollar ställplatser. Men till skillnad från mig så tar han betalt för att kolla ställplatser. Han tar x antal 100 euro för att besöka en ställplats. Det är hans levebröd. Folk lämnar, folk kommer. Just idag har det faktiskt problem att sätta med bommarna. De går inte ner. Så det bara kör in och kör ut tydligen. De håller på att titta på det. Det är gott om plats. Normalt sett där. Det är några som ställer sig väldigt nära. Men idioter skulle jag säga. Men de känner förhoppningsvis varandra. Annars är det utan problem. 4 meter som gäller. Och det har de som regel också här. Det är väldigt blandat här. För jag har sett att det är 5 svenskar går. Här är holländare en hel del. Givetvis är det flest tyskar. Men många holländare. Finne, någon dansk. Här har vi en häftig sak. En gammal telefonkiosk där man kan gå in och ta en bok och lämna en bok. Om man nu kan tyska. Här borta har vi sophanteringen. Müllentsorgung. Waste disposal. Ordning och reda och det fräscht. Olika sorters glas, papper och så vidare. Restsoper. Ordning och reda, vi är i Tyskland. Singel. Och man står på någonting som ska likna gräs blandat med singel. Men det är suverän faktiskt. Och tydligt markerade platser som ni ser här. Här borta har vi då automaten för el. På just den här sträckan. Så tar man sitt kort. Lägger det här. Och pekar på vilken du vill ha. Vi har 7an. Jag kollar 7an. Den är aktiv. Och jag har använt 8 kilowatt. Så har en bra koll på det hela. 8 kilowatt är ganska mycket för övrigt tycker jag. Men okej. Okay. Här borta har vi då kopplingen. Här står vi. Och här har vi då vår sladd. Gott om plats mellan bilarna. Bra lutningar. Blir det regn så har de även förberett för att det ska rinna iväg här. Så det är faktiskt en toppställplats vill jag säga. I Stralsund. Det var det hela. Jag rekommenderar den ställplatsen. Verkligen. Ha det allra bäst. Adjö. Tack för att du kollade den här filmen. Vill du se fler ställplatstips, campingtips från Tyskland och även Sverige har gjort en lista med alla mina filmer. Det är ett 50-tal ställplatser besökt och campingar. Ha det gött! Adjö!